Men vi ska fortsätta med våra selektionsalgoritmer här. Och vi började med oindexerad selektion från tabell. Vi har inget index. Vi har en kolumn som inte är sorterad på något vis. Och det är inte en nyckel heller. Och ja, då måste vi läsa hela tabellen. Vi måste läsa antalet datablock. Och färma upp den antalet rader i resultatet. Det är ju antalet rader i tabellen delat med antalet olika värden uppskattat. Och då blir det också en uppskattning. Och även kostnaden här är en uppskattning. Så att allting är uppskattningar. Men det gör inte det. Sen skulle det kunna vara så att det är en nyckel. Vi har fortfarande inget index. Jag skriver inget index. Men en nyckel. Och nu är det inte särskilt troligt att databasen har en tabell där en kolumn är nyckel och så är det inget index på den. För hur kan du då hålla koll på att det faktiskt är unikt? Men bara för att vara lite fullständig här. Ja, vad är kostnaden för att söka i det? Ja, då skulle man kunna tänka sig att jag måste fortfarande söka igenom alla datablocken. Men i genomsnitt, man kommer ju att hitta det där värdet som man söker efter ett tag. Där till exempel. Och då när man har hittat det, eftersom man vet att det är en nyckel, alltså unikt, ja, då behöver man inte läsa det mer. Så då kan man sluta läsa det. Och i genomsnitt så kommer man att hitta den efter halva antalet block. Så att, då tar jag och säger att kostnaden är det delat med två istället. Hur är det med fanout? Hur många rader får jag i resultatet? Om lön till exempel hade varit en nyckel. Hur många rader får jag i resultatet? En. Precis. Så då blir fanout 1. Sen är vi ju kanske mer intresserade av indexerad selektion. Jag ska säga en sak till innan vi går över till indexerad. Som jag sa, här har jag ju förutsatt på något vis att det är en tabell. Till exempel tabellen A som jag jobbar med. För att jag läser datablock från tabellens datafil här. Är det istället så att jag har ett annat relationsalgebra uttryck här nere, en annan selektion än joiner mot i. Då kan jag inte räkna datablock som jag läser, utan då måste jag räkna med antalet poster som kommer här, som jag gör, antalet rader. Och då får jag ha lite andra typer av det här. Nu tittar vi i boken Databasteknik, så i optimeringskapitlet där så jobbar man med två stycken kostnader. Dels kostnaden för att läsa ett datablock som man har satt 1000, och sen kostnaden för att hantera en rad som kommer i en ström och den man har satt till 1. Så att det tar 1000 gånger längre tid för man kan säga att läsa ett datablock än det tar att jobba med en post. Nu är det kanske så att det är en ännu större skillnad, eller mindre, men det är i alla fall det man har gjort, den uppskattningen. Men nu håller vi oss till diskblock hela tiden. Tittar vi på indexerad selektion. Det vill säga vi går via ett index. Och till exempel om vi tar vår tabell A igen. Select stjärna från A. Where A-nummer är lika med 7000 eller något. Ja, då är det ju så att till att börja med, vi vet att A-nummer är en nyckel. Och har index. Och ja, vad är kostnaden? Ja, det pratade vi om förut, att kostnaden, det är ju, vi måste gå via indexet. Och då hade jag precis suddat ut de här två indexnivåerna plus datablocket, som vi ska säga. Så det är x plus 1, i det här fallet 3. Och i och med att jag sa att det var en nyckel så var det fanout. 1 plus.
variant till där också. Att någonting som inte är indexerat och så har man ett större ändvillkor istället för det här lika medvillkoret. Ja, då blir det förstås även där så att kostnaden i antalet datablock, jag hade inget index, jag måste söka igenom alla tabellerna. Och sen får man titta på fanout här. Ja, om man säger större än, då kan man gissa på halva datamängden. Bara som gissning. Och det kanske är bättre att gissa lite grann än att vara väldigt noga och hålla reda på statistiken. Det var några exempel på kostnader och fanout för olika selektioner. Nu ska vi titta på join-algoritmen. Om det inte var någon som ville fråga något om selektion. Vi kommer ju återkomma till selektion sen i join-algoritmen. Och då finns det några olika join-algoritmer som man kan använda sig av. Den första är nested loop join. För en join är ju att kombinera ihop de rader som passar ihop. Så gör man då en yttre loop som loopar igenom alla raderna i den ena tabellen, som kan heta T1. Och så har vi en join-kolumn. Och sen har vi en inre loop som för varje rad i den här tabellen här så loopar vi igenom alla raderna i den andra tabellen, T2. Och till att börja med så blir det ju många varv i loopen här längst in. Och vill man så kan man skriva en sorts pseudokod så här. För varje rad lilla T1 i tabellen stora T1. För varje rad så ska vi då göra för varje rad lilla T2 i tabellen stora T2. Om villkoret stämmer, alltså join-villkoret som vi kopplar ihop det, i det här fallet kanske det är att K ska vara lika med K. Så ta med rad T1 hopslagen med rad T2 i resultatet. Och vad kostar detta då? Jo, först måste vi läsa igenom hela tabellen T1. Och här kan vi inte göra några indexsökningar eller något sånt, utan här måste vi faktiskt gå igenom alla raderna. För varje rad här så ska vi gå igenom hela den tabellen. Så vi måste läsa hela den. Och sen skulle vi för varje rad gå igenom hela den tabellen, så då måste vi också läsa igenom hela den tabellen en gång för varje rad i den tabellen. Så att först måste vi till att börja med läsa alla blocken här och sen alla blocken där en gång per rad. Så, kostnaden för nested loop join. Vår kostnad. Nu skriver jag ut här. Antalet datablock i tabell 1 plus antalet rader i tabellen T1, samma tabell, gånger antalet block i tabellen 2. En exempelfråga som vi hade, det var ju att få fram vi gör så här, select stjärna från tabellen A som anställda och tabellen K. Och då kommer ni kanske ihåg i K-tabellen så fanns det en chefskolumn som han var, som var chef för det kontoret. Where A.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 
mellan A och K på villkoret A-nummer är lika med chef. Och då kan vi räkna ut hur många diskblock hade vi i A?
Ja, det var 25 000. Ja, du räknat ut. Antal rader i A, det var 1 miljon. Och sen måste jag slå upp det här med kontoren. Vi hade alltså 1000 stycken kontor. Säg 40, alltså 25 om jag räknar rätt. Det var en ganska liten tabell. Ja, det är alltså 25 miljoner blockläsningar plus 25 000. Så 25 miljoner är 25 000 blockläsningar. Vinner man något på att vända på det här, så att jag har tabellen T2 i den yttre och tabellen K? Ja, det kan ju prova. Jag vänder på det. Antalet block i tabellen K var 25. Antalet rader i tabellen K var 1000. Antalet block i, nu blir alltså den stora tabellen innerst här, 25 000. Då blir alltså 25 000 gånger 1000 plus 25, det vill säga 25 miljoner 25. Ja, ni ser att det blev lite billigare. Om man har den mindre tabellen i den yttre rumpen så blir det alltså lite billigare. För att ja, skillnaden är att det blir inte så stor skillnad, men det blir lite. Så att det är bättre att ha den lilla tabellen ytterst. Men ändå så är det här inte någon särskilt bra joinalgoritm. Det är den man får ta till om man inte har någon annan. För att nästan loopar och läsa väldigt många gånger. Det är bättre om man har ett index. Och om man har ett index, till exempel på anen, då kan vi utnyttja det. Och då kommer det vi kallar single loop join, eller vi kan kalla det indexerad nested loop join. Men det är i alla fall en join-algoritm där man går igenom alla raderna i ena tabellen. Och sen för varje rad så läser man inte igenom den andra, utan man gör indexuppslagningen. Så då tar vi sådär det här och skriver indexerat. Indexerad nested loop join eller single loop join. I databasteknikboken så heter de indexerad nested loop join. Det kräver alltså att det finns ett index på en av de här join-kolumnerna. Och då får man göra så här. Låt mig börja med att göra fel då. För varje rad i tabellen A så slå upp A.A-nummer i tabellen K. Ja, det här kommer ju inte att funka. För att om jag nu tar anställd nummer 1 som kanske står först i A-tabellen. Och sen ska jag slå upp alla de kontor som nummer 1 är chef. Ja, nu har jag inget index på chef. Jag vet inte om ni kommer ihåg det, men vi gjorde tabellen kontor och så. Skapar inte något index. Det enda det är
kontorsnummer har. Ja, det här funkar ju. Så att vi kan inte göra indexerade bokbolag åt det hållet, utan vi måste förstås göra åt andra hållet. Det vill säga så här, för varje rad, låt oss kalla den lilla A i tabellen A. Slå upp A.A-nummer. Nej, vad säger jag? Du gör ju samma sak en gång till, vi måste backa. Det jag tänkte säga var för varje rad lilla K i tabellen K, kontorstabellen. Slå upp K.chef i tabellen A via indexet. För vi hade ju ett index eftersom A-nummer var primärnyckeln. Och under förutsättning att vi faktiskt hittar den anställde, så lägg till de sammanslagna raderna K plus A i resultatet. Vad kostar det här? Ja, till att börja med, vi var alltså tvungna att gå igenom alla raderna i den yttre tabellen. Vi måste läsa alla radblock. Så vi har antalet block i den ena tabellen, i det här fallet K. Plus antal rader i K gånger kostnaden för en indexuppslag. Och vad är kostnaden för en indexuppslag? Ja, kostnaden för indexuppslagning, det var ju det där med x plus 1. Och i fallet tabellen A, ja, det var ju två indexnivåer, x är lika med 2 plus 1. Så det är 3 rader. Och antalet block i K var 25, om jag följde så. Och antal rader i K var 1000. Så kostnaden här är alltså 25 plus 1000 gånger 3. Det vill säga 3025. Till skillnad mot 25 miljoner. Så att i och med att vi kan gå via indexet här, så blir det alltså mycket snabbare, mycket billigare. En variant på det här kan man göra om det inte finns något index. Det är vad vi kallar hashjobbing. Om en av tabellerna är så liten att man kan bygga en hashtabell av den. Man läser in den i primärminnet och bygger en hashtabell. Om den har 1000 rader kanske. Ja, då kan man göra en väldigt snabb uppslagning. Och då läser man den ena tabellen, lägger den i minnet. Och sen går man igenom den andra tabellen. Och då är det så snabb uppslagning i minnet att man kan ignorera det. Då får vi en kostnad för alltihopa. Kostnaden för att läsa den lilla tabellen när man skulle lägga in den i minnet. Och kostnaden för att läsa den stora tabellen när man går igenom alla raderna. Då blir alltså kostnaden antal block i ena tabellen plus antal block i andra tabellen. I det här fallet skulle det bli 25 025. Om den får plats i minnet. Det blev långsammare än det här, fast vi hade hashtabellen. Och det beror ju förstås på att här gör vi uppslagning via ett index som redan finns. Och det är mycket snabbare. Ja, sen har vi en fjärde join-algoritm som heter sort merge join. Som också kan användas om man inte har några bra index att gå via. Den går ut på att man börjar med att sortera den i tabellen. Och sen går man igenom dem i ordning. Men jag tänker inte prata mer om den, för då hinner jag inte säga det som jag tänkte säga. Om vad specifika låter på att hantera. Okej, för jag tänkte visa lite nu hur det ser ut.
säga så här att vanliga databashanterare har nu ett sätt, eller brukar ha ett sätt att visa exekveringsplanen för en fråga. Och varför vill man kunna titta på exekveringsplanen för en fråga? Av att en ren nyfikenhet. Jo, det är ju när man ska bygga index. Ens databas börjar gå långsamt. Jag ska skapa index. Och om jag då kan titta på de specifika frågorna som körs och se, jaha, här verkar det som att den skannar igenom hela den här tabellen. Tänk vad bra om det hade funnits ett index, så kan jag skapa ett index. Och därför så brukar databashanterare ha ett sätt att titta på det. Och om vi tar MySQL till exempel. Vi tar den här frågan med Apollo-projektet och de som har lön större än 1000 som jobbar på Apollo-projektet. Och så klistrar vi in den här och kör den. Och då fick vi de här 28 personerna som har lön större än 1000 och jobbar på Apollo-projektet. Då kan man skriva explain frågan. Och vad händer då? Jo, titta, vi får ut någon form av beskrivning av hur SQL kommer att göra när den kör det. Tre grejer. Först kommer den att göra något som den kallar simple select på tabellen A. Vad har den för möjlighet att använda nycklar? Jo, primärnyckel. Men vad är det vi gör i tabellen A? Jo, vi söker ju på lön. Och den hade ju ingen index, så vi har ingen nytta av något index. Så vad den måste göra är att gå igenom hela tabellen. Vi ser att den har gjort en uppskattning av antalet rader. Vi råkar veta att det finns exakt 1 miljon rader. Men nu så gör den en uppskattning av 909.446. Då får vi fram de anställda som har en lön större än 1000. Låt mig försöka förresten göra en liten koll här. Låt mig räkna hur många det är som faktiskt har. Select count från. Det var ju 1000 stycken. Och hur många är det som verkligen har lön större än 1000? Ja, 9852. Så att de där 999 000, det är verkligen en uppskattning. Nästa grej den gör, då går den till tabellen AP. Och där så har vi ju primärnyckel som består av anställd och projekt. Och då är det faktiskt ganska bra att söka på en anställd. För att i indexet så står det till exempel anställd nummer 1, projekt nummer 1. Och vi kan ganska bra söka på anställda. Det hade inte funkat att söka på projektnummer i indexet. För det är ett sammansatt index på A och P. Men vi kan söka på anställningsnummer. Så då söker vi på anställningsnummer i AP-tabellen, arbetar på-tabellen, via primärindexet. Då får vi ut ett antal projekt och sen kan vi gå in i projekttabellen och söka på primärnyckeln där. För det är ju projektnumret. Så att här ser vi alltså att MySQL kommer att börja med att läsa igenom hela anställningstabellen, anställningstabellen. Filtrera fram de som har lön större än 1000. Sen tar det dem, slår upp i arbetar på-tabellen, vilka projekt den arbetar på, och sen slår den till sist upp i projekttabellen. Vilka projekt det var. Så att den då kan kolla namnet i Apollo. Okej. Okay. Då blir inte den frågan köras baklänges. Känns det logiskt? Det, är logiskt så. Det har att göra med den där AP-tabellen. Om jag börjar med att gå in i projekttabellen och ta fram Apollo-projektet. Nu kan vi anta att det bara är ett Apollo-projekt. Då har vi projekt 17 låt oss säga. Sen i
AP-tabellen. Anställd och projekt. Anställd 1 jobbar på projekt 3, anställd 1 jobbar på projekt 4, anställd 1 på 17, anställd 2 på projekt 3, anställd 2 på projekt 17 och så vidare. Ja, det går ganska snabbt att söka på ett anställningsnummer. Men att söka på projektnummer, då måste vi läsa igenom hela AP-tabellen med sina 2 miljoner låner, så det har inte funnits. Så därför så börjar den från andra änden. För, ja, den har räknat ut kostnader och det visar sig att det blir snabbast att göra som det gör, enligt kostnader. Okej. Vi kan titta på MIM. Även den kan tala om sin exekveringsplan. Och vi tar samma fråga här. Utom att lönen inte ska bli. Select, A-nummer, Adam, bla bla bla, lön och Apollo. Och nu har jag inte hunnit lägga in mer än några få rader där i MyTabell. Jag hittar ingen bulkladdningsfunktion i mig. Men även här kan jag ställa fram samma fråga. Så kan jag säga set, explain, all. Och så tar vi samma fråga en gång till. Och jag kan till och med säga set execute off så att jag verkligen kör frågan. Så, här har jag frågan och så kör jag den. Och får fram en massa XML här. Jag tar och skriver set line width. Så. Och så gör jag samma sak en gång till. I den lite äldre versionen av MIMER som vi kör på bassensorn, där kommer man att få ut en frågeplan som ser ut på det här viset. Den talar om liksom sequential read och record founder grejer. I den nyare versionen som jag har på den här datorn här så säger den alltså sån här XML. Och vi ser att den börjar med select. Och nu ser jag inte vilken tabell den faktiskt söker på. Vi ska se, select startar där, select slutar där. Jag måste kolla, jag är lite obekant med det här, för det var precis före det som jag såg att de har ändrat formatet här. Jag tror vi tittar på här först. Jag tror att det är någon sorts träd jag försöker rita upp här. Så här börjar vi med tabell namn A, alltså anställningstabellen. Vi söker, vi har ett index med primärnyckel, men vi gör sekventiell scanning här. Sen går man vidare till AP-tabellen. Sen gör man join mellan AP och A. Och sen så har vi tabellen P som man gör någon form av scan och så gör man en join mellan dem. Ja, jag är lite förvirrad över exakt vad det här betyder. Man får nästan läsa på i MIME-manualen vad det här nya skrivsättet betyder för någonting. Men ni ser att man kan titta på exekveringsplanen även i MIME. Och byter vi sen till, nej det var inte den jag skulle visa. Byter man till här, SQL Server. Så har den databashanteraren har också ett sätt att visa exekveringsplanen. Nu har vi än en gång samma fråga med de som har lön större än 1000 på Apollo-projektet. Och ni ser här att nu ritar den upp lite grann hur den jobbar här. Den
söker i tabellen A. Och det lär ju vara den här sökningen på anställda med lön större än 1000. Sen gör den en nesty loop, joiner, nesty loops, med tabellen, nej, där, nesty loop mellan A och AP. Det verkar hon börja med nesty loop joiner på något vis. Det borde finnas en, det där med 1000 Apollo borde stå någonstans, men det verkar inte finnas med här. Först joinar i alla fall ihop A och AP och sen joinar ihop resultatet med T-tabellen. Så att någonstans borde man se den här, det där med Apollo och 1000 borde dyka upp någonstans. Och nej, jag är inte heller särskilt bekant med hur deras notation ser ut. I alla fall så kan man se var kostar, var är kostnaden uppdelad i procent dyraste här. 28%, 28%, 43% och sen 0% där. Så även i SQL Server så kan man titta på frågeplanen och baserat på den kanske göra nya index och sådär. Gör att allt samma ska stanna. Vi ska avsluta idag nu och prata lite om själva optimeringsalgoritmen här. Hur man väljer mellan de olika planerna. Och det där är något som kan ta ganska mycket tid. Fråga här med en enkel jobb. Select stjärna från tabell T1 och tabell T2. Och sen har vi ett join-villkor. T1.k ska vara lika med T2.k. Och gör vi om det där så, ja, antingen så kan vi göra T1 joinad med T2 på det. Eller så kan vi ju göra åt andra hållet, T2, joina med T1. Och vi har alltså två fakulteter, det vill säga två möjliga join-ordningar. Har vi tre tabeller, vi har en annan SQL-fil. Select stjärna från T1, T2, T3. Men sen ett webbvillkor som kopplar ihop alla tabellerna. Ja, vad har vi för möjligheter där? Ja, vi kan ju ha T1, joinad med T2, joinad med T3. Vi kan joina T2 med T1, med T3, vi kan joina T3, ja, och så vidare. Det blir tre fakultet möjliga kombinationer. Det vill säga sex stycken joinordningar som kan göra. Och det är inte bara relationsalgebrauttrycket vi ska välja när vi gör en exekvering. Vi ska ju välja algoritmer också. Så om vi nu har våra två möjliga joinordningar här på vår första fråga. Ja, förutom att vi kan joina T1 och T2 på det viset och T2 och T1 på det viset. Så kan vi ju här välja mellan, ska vi ha nesty loop join? Ska vi ha indexerad join, alltså indexerad nesty loop join? Ska vi ha hash join som vi pratar om? Ska vi ha sort merge join? Så att vi har totalt här nu, vad blir det, 8 stycken olika möjligheter som vi skulle kunna göra. Sen kommer ju en del att försvinna. Vi kanske inte har något index på K i T2, så då kan vi inte göra indexerad loop i alla fall. Men det blir ett antal möjliga ordningar. Och är det så att vi har lite fler tabeller, då har vi 10 tabeller ifrån.
Det är inte helt orimligt att ha 10 tabeller från. I synnerhet inte i scheman som är automatgenererade från en objektmodell. Och säg att vi har 10 tabeller, då är det ju 10 fakultet olika ordningar. Det vill säga ungefär 3 miljoner någonting. Och har vi 20 tabeller, då är det triljoner med möjliga ordningar. Plus att vi ska välja olika algoritmer. Har vi dessutom lite selektioner och projektioner som ska stoppas in, ja, då blir det väldigt många olika möjliga exekveringsplaner. Och för vår del så ska vi då titta efter vilka, hur många rader det finns, hur många block det finns och räkna ut den där kostnadsfunktionen. Så att det kan vara ganska mycket jobb för att optimera om den ska gå igenom alla de där möjliga planerna. Därför så vill man kanske låta bli att gå igenom alla. Och har ni, hur många har gått AI-kursen med sökning och sånt där? En del i alla fall, kanske inte alla som tittar på filmen sen. I AI och även nu i databassammanhang så brukar man prata om trädsökning. Om vi tänker oss vår första fråga. Vi ska bara joina T1 och T2. Ja, här är då roten på trädet. Först har vi ingen sökplan alls. Sen har vi då två möjligheter. Vi kan joina T1 med T2 åt det hållet. Eller vi kan joina T2 med T1. Vi har två möjligheter. Den här då? Ja, vi hade 4 möjligheter här. Vi kunde ha nested-loop-join. Vi kunde ha indexerad nested-loop-join. Vi kunde ha hash-join. Vi kunde ha sort-merge-join. Och samma sak här. Så ni ser att när man förfinar och förfinar sin exekveringsplan så blir det som ett träd. Och en del kanske försvinner. Vi kan inte göra indexerad join där för att vi hade ingen index och så vidare. Och att då hitta den billigaste planen, det kanske råkar vara den i det här trädet. Det är just sökning i trädet av möjliga exekveringsplaner. För varje nod i trädet är en möjlig exekveringsplan. Man kan söka igenom allihopa, alltså uttömmande sökning, exhaustive search. Men som sagt, 10 fakultet, 20 fakultet, det blir väldigt många plan. Och det är ingen mening att hålla på i flera år kanske få välja mellan planer för att hitta den som tar en sekund istället för den som tar 2 sekunder. Så en variant man kan göra det är att ha någon form av slump. Vi skippar vissa planer. Här verkar det vara lite snabbare så vi tar en av dem och så vidare. Och då pratar man om heuristiska metoder. Jag skriver uttömmande. Och heuristiska sökmetoder. Och nu är det alltså inte heuristisk optimering när vi har enkla regler för hur vi skulle bygga upp sökträdet, relationsalgebra. Utan nu är det en heuristisk metod, enkla tumregler, för att hitta en billig plan. Och till exempel, en sak som man skulle kunna göra, det är att man genererar några stycken. Låt oss säga de där 3. Och så tar man den billigaste. Ja, har man lite tur nu så är det förmodligen så att av alla planer som finns så är det en del som är dåliga och en del som är lite bättre. Vi kommer kanske inte hitta den bästa, men vi kommer hitta en någorlunda bra. En annan sak man kan göra är att om man tar några stycken slumpmässiga sökplaner och så tittar man på grannarna till den. Grannen till den där kanske är den där, grannen till den där är den där. Så att då täcker man in lite fler planer och så tar man då den av dem som är bäst. Och sen finns det, som vi inte kommer att hinna titta på idag, diverse varianter. Ni känner ju kanske igen A-stjärna från AI-kursen, att man har en heuristisk funktion.
Nu hade jag tänkt visa dynamisk programmering som påminner om A-stjärnan, men som faktiskt är garanterat att hitta den bästa på. Det finns lite varianter där som man kan göra. Men det som det där ska säga är att själva optimeringssteget tar ju också tid. Det vill man kanske undvika på att det tar för lång tid. Okej, frågor på det. Vi har en labb. Labb nummer 3 då, där man ska provköra olika saker i Mimer och titta på den här explain-planen för att se hur Mimer väljer exekveringsplanen. Det var ju lite synd att de har bytt format. Kör ni mot servern så får ni det gamla formatet. Basen under servern har det gamla formatet. Det här nya XML-formatet får man om man laddar ner en ny Mimer och installerar själv. Okej. Okay.